Slarvig passning av Kvist och mål direkt av Ketil Kronberg efter 26 sekunder. Ja, som sagt, den där killen behövde vi inte presentera någonting, sa vi förut. Han får en liten chans att smälla och det är gott att slarva så här uppspel. Det är dåligt av Sverige. Liksom, det är en högerstyrning 2-2 av Norge som är, den är inte ens bra egentligen. Det är riktigt dålig pass av Henrik Kvist där. Emot nu med det här Varberg. Du har spelat i Dalen. Joel Kornberg bakom kassen. Kan han hitta någon? Ja, han hittar Wallgren och där är det 1-1. Efter 5:54, Joel Kornberg till Mattias Wallgren. När man pratar om trollen. Ja, fint. Det är jättebra spelat av Joel Kornberg här. Han tar djupt upp i banan. Tar ner bollen och hittar Wallgren med en jättefin passning. Det är så vi ska utnyttja Joel. Han är stark där uppe. Alltså. Wallgren. Tror du att det kommer att se ut så här matchbilden rakt igenom eller? Nej, oj bra. Efter en jättefin passning av Jesper Berggren. Och 2-1 efter 7:58. Ja, det är fin spelarfattning på Jesper Berggren här nu liksom. Han vet att Kim går in där och han slår en blixtfort, alltså det är trångt där, men han hittar direkt kontring. Martin Öström tar bollen. Kim Nilsson, och nu är det ju helt fritt för Henrik Stenberg som passar tillbaka till Kim Nilsson, och det där är ju läckert. Ja, det där är godis. Bra spelvändning, mycket bra spelvändning. Martin Östholm bryter boll ner i hörnet. Snabb boll som Kim chippar förbi sin back i Stenberg som är... Han är schysst när han lägger tillbaka den där, men det ska han göra också. Stenberg, Jalante Karlsson, Karl-Johan Nilsson. Jalante igen. Kim igen och Berggren. Det är bra! Mycket snyggt mål och så här i 4-1 nu för 13:53. Och det där var ett mönsteranfall, va? Ja. Ser vi när de släpper boll och fortsätter att ha rörelse och vi ser norrmännen fortfarande springer och bara tittar på bollen. Så här ska de spela. Har skott Finter. Kidske. Söker Fåren, då är iskall där. Ja, det gör han bra. Kanske stämmer de här lovorden vi har fått av några tränare i SSL före matchen om att den här killen bör ni hålla koll på. Här ser vi straffen igen. Daniel Gidske alltså. Född 92. Han är ju riktigt iskall för att Patrik Gorman är ju en bra straff. Kör runt där. Östholm får inte riktigt till utan norrmännen så nära. Stelom. Stenberg. Bra! Oj, vad bra gjort av Stenberg till Karl-Johan Nilsson och 5-2 efter 14:57. Vad säger du om målet? Ja, det är en halvkonting va? Martin bryter turligt till Rasmus och slår en snabb passning till Stenberg som lägger en fin macka till Karl-Johan som bara har raka in bollen. Nu har Martin. Martin Östholm laddar. Oj. Vilken styrning av Karl-Johan Nilsson. Martin Östholm laddade, Karl-Johan Nilsson styr in. Ja. 5-2 efter 16:08. Här ser vi Karl-Johan till Östholm. Åh, Karl-Johan. Det var hyfsat. Jag tror inte får så jättemycket hjälp här. Ingen hjälp alls faktiskt. Utan Rasmus Sundstedt tar bollen och Linus Nogren bakom kassen. Och så Anton Karlsson lassar. Oj. På första stolpen. Anton Karlsson. Skön balja där av Anton. Mycket skön balja. Linköpingsbacken som får en passning. Är det hans första i blågult eller? Nej, fint gjort av Linus Nogin. Han verkligen sätter... Hur påverkar? Ja, Östholm skjuter. Han går in och skjuter och Östholm får utdelning. Den här gången skjuter han och inte passar. Nej, det, Martin har ju ett otroligt bra skott här. Nu skjuter han i helt rätt höjd också. Det är inte lätt för målvakten där. Och ni ser han precis skjuter runt målvakten. Eller forwarden som springer mot han där. Det är hans styrka. Det är Erik Nielsen lyckas inte riktigt. En gång till Erik Nielsen. Torp och Nielsen. Oj! Erik Nielsen. Det vart mål. Det vart mål. Till Norge. 8-3. 6:42 in. Och det var en riktig pärla han fick på där. Ja, han går i första stolpen va? Ja. Högt upp var det där. Mattias Samuelsson till Rasmus Stenström. Det är inte slut än. Det är bra rörelse i svenska lagen nu.
Rasmus Enström till Mattias Samuelsson. Mattias Samuelsson och Johan Samuelsson. Oj! Och Henrik Wist får avsluta. Vilket anfall. Där visar de vad de kan den här första linjen. Det var så där jag trodde det skulle kunna se ut hela matchen faktiskt. Mattias Samuelsson, Johan Samuelsson, Henrik Wist. Och det där var ju faktiskt det andra snygga anfallet i formationen tycker jag. Här verkar det vara med lite grann på skott. Ja, Malmström på pass av Östholm. Nyper direkt. Snyggt. 13-37 och då når Sverige sitt tionde mål. Patrik Malmström i powerplay. Ett riktigt powerplay-mål. Det här var ett riktigt powerplay-mål. Martin levererar direkt passen från Sundstedt och rätt igen. Passen ligger fortfarande med foten i högläge. När Joel Karnebjörk stöter in en passning från Rasmus Sundstedt och 11-3. Joel Karnebjörk som gjorde matchens sista mål mot Helsingborg i onsdags när Sverige vann med 10-6. Kanske gör det igen nu här. Ja, det är bra Rasmus att styra med sig och få med sig och